Idag är det min julafton. Och vi är små nu. Men jag hade tänkt att göra en chubby bunny fast med så här kex typ. Den är helt bra smak. Eller vänta, jag går in på kulan istället. Mammas badrum typ. Men så jag hade tänkt att göra en chubby bunny fast med kex. Det blir jättekul, så jag har lite dricka här ifall. Det är apelsindricka. Dricka. Så jag tar väl ut några här. Så. Jag har inte jättemånga. Men i alla fall. Ta ett av de här stora. Så här var ni. Oj. Hörru. Det var det. Hejdå.